blinken. Ja. Nu hörs inget, Mattias. Det går nära fåglen upp. Ja, om det är någon som har känslig öron så kan det ju vara bra att hålla för. Om man har kommit närmare där. Jaha, det är han. Det kommer ju faktiskt nog rätt mot bilden. Det är riktigt snygg utslag. Jag sätter den på sidan. Oj, oj, oj. Det är helt jävligt.